Hej allihopa, mitt namn är Jompa och det här är en av mina hiphop-sagor i en extra lång version. Det här är Riddaren Åsa. Det var en gång ett kungarike som låg långt bort, massa små hus och i mitten står ett grottslott. Det var ett gigantiskt stort slott med massiva murar, djup vallgrav och ett högt torn. Men det var inte bara slottet som var stort. Hela staden var enorm. Det var nog det största kungariket som fanns på hela jordklotet. Det bodde massa människor där i olika hus och stugor. Det fanns hus i alla möjliga färger och stugor i alla möjliga storlekar och former. Kungariket var verkligen en häpnadsväckande plats. I det kungliga slottet bodde kungafamiljen. I slottet bodde en kung, en drottning och en prins. Prinsen hette Frans, han var det sötaste som finns. Han hade blå mantel, han hade rosa byxor. En bling-bling prins med massa krås och smycken. Hela kungariket visste hur söt Frans var. Runt om slottet gick små pojkar och tjejer runt med rosa tyger och egengjorda smycken av kottar för att få känna sig lika häftiga, roliga och söta som prinsen. Alla barnen i kungariket drömde om att en dag få leka med prinsen, eller åtminstone få leka med alla hans tusentals leksaker som fanns uppe i slottets höga torn. Där låg prinsens rum. Ett rum fullsmockat med godsaker, rikedomar, bilbanor, legobyggen, dockor, smycken, ja, hur mycket som helst. Prinsen spenderade väldigt mycket tid uppe på sitt rum och träffade aldrig dessa andra barn. Kungen och drottningen var så himla rädda att han skulle bli skadad eller försvinna så de vågade knappt släppa ut honom alls. En dag satt prinsen uppe i sitt rum och lekte med alla sina leksaker. Prinsen lekte hela dagen med leksaker, men sen när det blev natt kom en elak drake som sprutade eld. Kungariket brandade stort och prinsen, han var fast i sitt torn. Hjälp! Hela deras fästning brinner. Vem kommer kunna rädda prinsen? Paniken spred sig i kungariket. Alla skrek och sprang omkring, men ingen vågade göra något. Ingen av byborna vågade konfrontera draken. Inte heller kungen, drottningen eller någon av personalen på slottet vågade försöka rädda prinsen. Slottet brann mer och mer. Så alla andra fick utrymma och stod utanför på slottsgården och stirrade upp mot flammorna. Det var bara lilla Frans kvar själv uppe i tornet. Utanför kungariket fanns en skog så frodig. Där bodde det någon som var stor och modig. Vem var det? Det var den största, modigaste och starkaste riddaren som någonsin funnit. En mäktig riddare som hette Åsa. Hennes rustning var blå, hennes svärd det var rosa. Hon var stor, hon var stark, hon var riktigt snabb. Mot Åsa hade drakarna ingen chans. Och nej, hon är aldrig rädd, hon gör det bara. Hon var ju specialist på att döda drakar. Ryktet om Åsas rosa svärd hade redan färdats över hela jordklotet och drakar runt om hela världen hoppades innerligt att de aldrig skulle behöva kämpa mot riddaren Åsa. Hon behöver ingen annan, hon gör det själv. Nu var hon på promenad denna lördag kväll. I horisonten såg hon ett monster, rök och eld, och hon hörde att prinsen behöver hjälp. Riddaren Åsa såg branden, draken och prinsen. Hon såg alla bybor och kungligheter stå bredvid flammorna utan att veta vad de ska göra. Hon hörde prinsen skrika efter hjälp och drottningen skrika i panik. Kungen skällde på en av sina slottsvakter för denna inte vågade klättra upp för att hjälpa prinsen, men det vågade ju inte kungen heller. Ingen vågade göra någonting, förutom riddaren Åsa. Åsa kommer fram till det gråa slottet. Prinsen skriker ifrån toppen, hjälp! Och på botten på marken står ett drakmonster. Sylvassa tänder och eldkonster. Åsa springer rakt mot draken. Hon känner hettan från drakens mun i ansiktet när hon närmar sig. Hon lyfter sitt mytomspunna rosa svärd och svingar stenhårt mot draken.
Åsa svingade sitt rosa svärd precis samtidigt som när draken blåser. Ett stort eldklot skjuts ut ur drakens mun och träffar Åsas rosa svärd, vilket bildar en magisk explosion. Draken ramlar ihop, Åsa smiter förbi, hon skyndar upp för trappan. Det finns ingen tid, hon greppar tag i prinsen snabbt och går ner. Men nu har draken vaknat, så nu blir det problem. Precis när Åsa klev ner från det sista trappsteget såg hon att draken vaknat igen, och draken verkade väldigt arg. Åsa la försiktigt ner den livrädda prinsen bakom sig och gick återigen till attack mot draken. Hennes rosa svärd svingade genom luften och närmade sig draken med sin sylvassa spets. Åsa svingade sitt svärd. Nu blir det full träff. Samma ljud som när pantmaskinen mosar en burk läsk. Draken föll ihop på marken med tungan hängandes utanför munnen. Helt utslagen med en stor bula som bultade på huvudet. Nu skulle draken aldrig försöka elda upp ett slott eller skrämma en stackars prins igen. Det vågar inte draken. Då kanske riddaren Åsa dyker upp igen med sitt rosa svärd, och det vill verkligen inte draken ska hända igen. Lugnet lägger sig över kungariket och alla andas ut i lättnad. Nu är draken besegrad. Åh, vad skönt. Faran är över. Prinsen har fått all den hjälp han behöver. Han ger Åsa en påse guld. Det är det självklara. Kungariket blir glada när prinsen kom tillbaka. Åsa fortsätter kämpa mot drakar, och alla levde lyckliga i alla sina dagar. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Hoppas ni tyckte sagan var spännande. Hej då!